har för mig att det är här rummet där. Det borde vara här inne den hänger. För jag vet att i det här rummet så har de massa svensk sekelskiftskonst. Du, ursäkta. Du vet inte var Carl Larssons porträtt av Strindberg hänger? Jo, eller? Den hängde här igår kväll liksom. I morse var den inte här. Skämtar du, var det här den hängde? Det här är helt sjukt. Vadå då? Har du tillstånd att vara här? Nej men jag bara kollar lite. Nej men alltså du kan inte vara här. Men vi får följa med. Men får man inte bara gå och kolla på tavlor? Men du kan inte filma här inne. Ja. Alltså jag hoppas du förstår, men det är våra policy. Ja, okej. Så tavlan är verkligen bra. Så vi continue. Tja!